Hombre. Uf, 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 uf. Skulle göra. Ja. Han kollar den där bilden som att han skäms över det. Skulle aj! Vad gör han? Det är han bet mig jättehårt. Loss! Nej! Sluta! Kan du komma med en leksak snabbt? Loss! Loss! Kan du göra det då? Batteriet har slut. Herregud, du är galen. Nej, han är galen nu. Nej, jag sa att du är galen och inte kan hämta en leksak. Nej! Han är galen. Sluta! Han är galen nu. Nej. Det är bara därför han har något att tugga på. Du kan ju inte gå och hämta. Jo, men batteriet dör ju. Alltså, så typ som säger en liten teknisk nörd. Han ser på bilbyten. Han bara, nej men batteriet är inte slut. Den hör du med eller vad han säger. Men nu måste du. Nej. Oj, oj, oj.